Så, välkomna tillbaka till då den fjärde och avslutande delen av detta repetitionspass. Vi har kommit fram till föreläsning 9, en föreläsning som handlade om cross-site scripting. Precis som de flesta andra formerna av attacker som kan göras mot en webbapplikation är cross-site scripting ett exempel på när metadata inte togs om hand. Cross-site scripting är en typ av attack där vi använder en tredje part för att kunna genomföra vår attack. Vi ska titta på ett litet exempel på hur det fungerar alldeles strax. Med hjälp av cross-site scripting kan vi göra många andra former av attacker. Vi möjliggör till exempel session hijacking och vi möjliggör modifiering av data på klienten och så vidare. Allt detta kan möjliggöras med hjälp av cross-site scripting som är ytterligare ett problem med metatecken. Cross-site scripting är väldigt vanligt. Jag sökte lite grann och kom fram till att de två stora problemen som vi har i webbapplikationer idag är cross-site scripting med 42% av alla rapporterade incidenter och SQL injections som står för hela 50% av rapporterade attacker. Det vill säga 92% av alla attacker mot webbapplikationer är antingen SQL injections eller cross-site scripting problem. Om webbapplikationsprogrammerarna bara hade tänkt på att hantera metatecken skulle absoluta majoriteten av attackerna inte kunna ha genomförts, va? Tänk på det när ni skriver era webbapplikationer. Metatecken kan vara farliga och de måste man hitta. Här har vi det klassiska exemplet på hur man kan göra en så kallad HTML injection. Vi tänker oss att vi har en klassisk gästbok eller ett forum framför oss. Det här forumet är ett dåligt forum därför att forumets webbskribent valde att inte kontrollera efter metatecken. Vi kommer in till forumet och skriver ett inlägg som lyder starttagg utropstecken minus minus. Som vi vet så betyder det här på HTML-språk nu börjar en kommentar. Kommentaren slutar när vi stöter på teckenföljden minus minus sluttagg. Allt efter taggen vi ser här uppe i bild kommer att tolkas som om det vore en kommentar. Vad är det som händer? Resten av sidan försvinner. Ingen annan besökare på den här webbsidan kommer att kunna se något därför att det är bortkommenterat. Cross-site scripting då? Hur genomför vi en cross-site scripting? Som attackerare så gör vi på det här sättet. Vi letar runt efter webbsidor som inte kontrollerar om vi skrivit in metatecken eller inte. Exempelvis kan vi skriva in starttagg utropstecken minus minus på en webbsida och se om det verkar vara lagligt eller inte att göra det. Om det verkar vara lagligt och resultatet blev det vi önskade, det vill säga resten av sidan försvann, då har vi hittat en webbsida som är sårbar. Då kan vi börja leka lite grann. Det vi gör i steg 1 som attackerare är att vi skriver en bit fulkod, exempelvis den typen som gjordes i labb 5, som involverar att ett JavaScript tar cookien och skickar cookien vidare till en tredje part. Steg 1 alltså. Attackeraren placerar en cookie, eller förlåt, placerar ett skript på den sårbara webbservern. Därefter väntar attackeraren. När då offret i steg 2 kommer och besöker webbsidan, berättar webbsidan för klienten att jag tar din cookie och skickar iväg cookien till en tredje webbsida. Det här kommer aldrig offret att ens märka av den anledningen att det händer så pass fort. Och när det väl har hänt så är det för sent. Steg 2. Webbservern skickar alltså den här förfrågan till klienten som säger att klienten ska ge sin cookie till en tredje part. Steg 3.
cookien placeras i attackerarens lilla webbserver eller lilla webbapplikation som tar emot cookies och skriver ner cookien i en fil. Attackeraren har nu cookien och i steg 4 då. Attackeraren surfar till webbservern och använder offrets cookie. Attackeraren kan promenera rakt in på sidan inloggad som offret och kan göra massa fruktansvärda saker i offrets namn. Hur löser man det här då? Ja, det finns tre vägar att välja beroende på hur noga det är så att säga, hur mycket vi litar på klienten. Vi börjar från början. Acceptera ingen markup. All markup är saker som börjar med en starttagg, det vill säga om vi har en starttagg kommer det markup. Första steget, acceptera ingen markup. De flesta webbsidor använder det här sättet därför att om vi stöter på en tagg i ett inlägg så är det antagligen inget vi vill ha. Mellansteget, acceptera viss markup. Om vi tar WordPress eller någon annan publiceringsverktyg så kommer troligen publiceringsverktyget att tillåta att man skriver in en del markup language och en del inte. Alternativt kan man göra som forumet POPBB till exempel gör är att man hittar på egna taggar. Om vi ska skriva fet text till exempel i ett forum så skriver man hård parentes B och hård parentes eller vinkelparentes. Ja, jag har glömt vad den typen av parenteser heter. Den parentesen är i alla fall som har 90 graders vinkel uppe och nere. Vi skriver in sådana taggar och dessa taggar eller låtsastaggar tolkas sedan av webbapplikationen. Så mellantinget är att acceptera viss markup. Tredje steget är att vi accepterar all markup language från klienten. WordPress är ett exempel på en editor som tillåter det här. TinyMCE som är redigeraren som ligger i botten för WordPress är en webbsides redigerare som lämnar all kontroll åt den som skriver och tillåter således all markup. Det kan vara helt okej att tillåta all markup, men då får man vara noga med att den som kan tänkas skriva är samma person som kan tänkas hantera säkerheten på den också. Föreläsning 10 handlade en del om elakartade program och jag kan spalta upp olika typer av elakartade program. Först och främst så har vi den typen som kräver värdprogram. Till den här typen så hör bakdörrar, logiska bomber, trojaner och virus. En bakdörr kräver värdprogram därför att en bakdörr är en hemlig väg in i ett program. Vi kan inte skapa oss en hemlig väg in i ett program om vi inte har ett program att göra det i, så att säga. Den andra kategorin är oberoende och oberoende är exempelvis maskar och zombies. Maskar och zombies behöver inga värdprogram, de kan hantera allt på egen hand. Föreläsning 12 då, den sista föreläsningen i kursen. Författaren till boken har gjort ett experiment och som föreläsare på den här kursen så gjorde jag samma experiment och upptäckte precis samma sak. Om man öppnar en bok för hur man skriver POP-kod eller hur man tillverkar stora e-handelsplatser eller vad som än det handlar om, så fort det handlar om programmering för webben så står det väldigt sällan nämnt något om säkerhet. Faktum är att säkerhet är något som aldrig nämns i vanliga programmeringsböcker för webben. I de flesta andra fall så brukar säkerhet vara något som tas hänsyn till, något som man tänker på genom utvecklingen av en produkt. Men uppenbarligen är det så att när det gäller just webben,
finns inte detta säkerhetstänk. Jag har vid många tillfällen hittat böcker om hur man gör sina egna e-handelsplatser med massvis med stora säkerhetshål i exempelkoden som visas i böckerna. Man kan ta nästan vilken bok som helst som handlar om att programmera en e-handelsplats i ASP eller POP och upptäcka att om man gör på det sättet som står i boken kommer vi att ha en e-handelsplats som är fullständigt osäker. Om då böckerna som lär människor att programmera webbhandelsplatser inte nämner säkerhet, hur ska man då kunna lära sig att koda på ett säkert sätt, undrar jag? För att komma lite grann runt det här problemet så skulle jag vilja börja med att prata lite grann om hur man gör när man skriver sin kod. Jag brukar alltid försöka att vara så pedantisk det bara går när man skriver programkod. Anledningen är att om programkoden är skriven på ett pedantiskt sätt, det vill säga den är välstrukturerad, den är snygg och tjusig på alla sätt, så blir det så mycket lättare att hitta tveksamheter i den här koden. Det blir mycket lättare att hitta fel i en kod som är skriven snyggt och prydligt. Ett program som däremot är halvsnabbt ihopslängt och ganska slarvigt gör att det blir otroligt svårt att hitta felet i programmet. Bruce Schneier, en av de absoluta giganterna på området datasäkerhet, har sagt något mycket klokt. Han har sagt många kloka saker visserligen, men en av de kloka sakerna han säger är: säkerhet är ingen produkt, det är en process. Det stämmer så bra. Vi ser här på bilden ner till höger är att här i bilden ser vi en fin bild på Bruce Schneier förresten. Jag tror att kroppen kan tillhöra en viss Chuck Norris, men ansiktet är i alla fall Bruce Schneier. Säkerhet är ingen produkt. Du kan aldrig köpa säkerhet. Säkerhet är en process, det vill säga det är ett långvarigt arbete som man börjar med dag ett och som aldrig blir klart. För att skriva en säker programvara så kan man ställa de här frågorna till sig hela tiden när man sitter och skriver programkoden. Vad är det som gör att den här funktionen inte kommer att fungera? Vad är det som man kan göra för att den här funktionen ska lägga sig på rygg? Vad är det som gör att den här funktionen inte längre fungerar? Den andra frågan, vad händer när input till den här funktionen plötsligt blir oväntad? Det vill säga om någon matar in något i ett fält, en ålder exempelvis, och det som kommer är en bild eller en musikfil eller ett par siffror eller lite backslash och grejer. Vad är det som händer? Vad händer när indata blir det som det inte borde vara? Om man ställer de frågorna till sig själv hela tiden när man håller på och kodar, ökar sannolikheten att man kommer att få en bra produkt i slutändan. En annan sak som vi gick igenom i föreläsning 12 är alla dessa regler. Jag kommer inte att upprepa alla dessa regler som vi hade på tidigare föreläsning, men om man går igenom de där reglerna och tänker efter lite grann så kommer man fram till att de reglerna som finns är mycket, mycket bra. Om man följer de reglerna så kommer garanterat inget dumt att hända, så att säga. Nu har vi kommit fram till slutet på det här och det finns en del saker kvar att göra i kursen. Och med detta så avslutar vi föreläsningsdelen.